Kära vänner, välkommen till Hjalbis kök, Sven. Idag har jag tänkt att laga Thai chicken curry till middag med egna hemmagjorda nudlar. Jag tänkte börja med att skära upp då kycklingfilén som jag har här upptinad. Jag har två stora filéer. Så skär upp dem i lite mindre bitar. Det här receptet är då för 4 personer. Då under tiden så sätter vi på plattan här. Så att den blir varm, för jag vill gärna fräsa på kycklingen innan den ska ner i slowcookern där. I med lite olivolja i stekpannan. Jag tar rätt så rikligt. Så någonting, då var kycklingen uppskuren i lagom bitar. Typ någonting sådant. Kan det vara knappa 2 cm gånger 2 cm. Ska kycklingen gå här i stekpannan tills den har fått lite färg. Under tiden kycklingen steks klar här så ska jag då fixa till 2 stycken vitlöksklyftor. Man kan pressa dem, men det tänker inte jag göra. Jag ska ha dem skivade i mindre bitar. Så någonting, då var vitlöken upphackad, lite så där mindre bitar. Kanske inte så passerad och pressad, men precis lagom tycker jag, enligt mitt tycke. Så, vi släcker plattan här nu. Jag tycker att vi har fått lite färg på kycklingen. Den är inte helt genomstekt, men det behöver inte vara i det här fallet. Så, lyfter på locket här på slowcookern. Och jag är i med kycklingen här. Fördelar den lite så det är lagom jämnt. Vitlöken. Så då tittar jag enligt receptet så ska vi då hälla på. Vi börjar med japansk soja här, 4 matskedar. Japanska sojan är lite sötare än den kinesiska, men den passar väldigt bra i grytor och så. En matsked honung, så nu höftar jag här med flytande honung. Så, cirka en matsked uppskattat. Och en burk kokosmjölk ska jag i. Det kan vara viktigt att skaka om den. I med en burk. Så, tjoffa. Nu ska vi sätta på den här lilla rackan och den ska då gå på hög värme i cirka 1,5 timme.
nu har ju liksom grytan stått och puttrat knappt en timme. Det är 35 minuter kvar innan resten ska i. Men jag tänkte så här. En tesked grön currypasta. Ja. Rör runt lite här så att smakerna fördelas. Ska den stå här och gotta till sig ytterligare de här 35 minuterna innan vi tar i då nästa burk med kokosmjölk och då vokgrönsaker, lite böngrodda och mera bambuskott samt den här burken. Låter den då stå en 45 minuter till efter det. Jag ska göra hemmagjorda nudlar, äggnudlar. Det är ungefär som jag gör pasta. Det är samma maskin så det funkar på samma sätt. Så jag kommer ju inte visa hur jag gör nudlarna. Men hur jag tillreder den här maten, det är gott nog. Nu har då kycklingen gått i 1,5 timme. Jag har massa wokgrönsaker och så som ska ner. Och så rör vi runt lite grann. Eller försöker vända runt så allting fördelas jämnt. Burk nummer 2. Jag är lite osäker men det gör varför inte. Den kommer nog att reduceras ner en bra bit. Om inte annat får vi ta lite majsena om det blir lite blaskigt. I med kokosmjölken. Och så rör vi runt här så att det fördelas jämnt. Så, på med locket och så startar vi maskinen på nytt. Så, maskinen är igång igen. Jag satt den på 60 minuter men jag kommer nog ta av den efter cirka 45. Så, ja, vi får vänta en stund till på middagen. Och det här ska då smaka som en salt och peppar. Nudelvattnet kokar för fullt men vi ska i salt. Så någonting. Den hemmagjorda nudlarna är då liksom klara för att gå i det varma vattnet i cirka 3 minuter. Det kan vara bra med en sån här liten pincett för att röra runt. Nudlarna ska koka cirka 3 minuter och det är väldigt högt räknat så jag utgår från nu när jag la i dem i det varma vattnet. Nu sjönk den lite grann i temperatur. Så nu drar jag igång 3 minuter. Och pillar runt lite här så att inte nudlarna klibbar samman. Kokar vi nudlar som en rejäl kines. Inga fördomar alls. Ursäkta alla kineser att jag uttryckte mig så. Det finns ju människor som blir lätt kränkta där ute. Men det här blir riktigt bra. Så ska jag då undersöka grytan här, thai-kycklingen. En nypa salt. Och så rör vi runt också här. Ja men det här ser ju riktigt bra ut. Då har nudlarna kokt klart. Och lite av det här vattnet tar jag vara på. Lite till vi har.
en tredjedels kopp i här. Shop. Och så rör vi runt. Så, och smaka av. Jo men. Så, totalt en halv. Så, nu är det rejält såsigt här. Ligger på locket så länge. Och häller av nudlarna från vattnet. Ja, då var det dags att lägga upp. Jag tänkte börja med lite nudlar. Ja, men någonting sådant. Och ja, av woken då, eller thai-kycklingen. Låt mig presentera då thai-kyckling i curry. Ja, tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag är inspirerad att laga en alternativ kycklingrätt och thai-kyckling. Det är inte så svårt. Man behöver inte en sån här slow cook om man nu inte har en sån hemma. Men de är inte så fruktansvärt dyra. Man kan göra det här på helt vanlig spis om man nu känner för det alltså. Får ni ha det. Tja!